Om man säljer då lösviktsgodis för 6,95 vad blir priset för en påse som väger 4,2 hekto? Då tar vi 6,95 som är då priset för ett hekto och multiplicerar med 4,2. 6,95 gånger 4,2 och Det är då lika med 29,19 Så. Så, svar det kostar 29 och 19 kronor. Nu blev det en etta för mycket. 29 och 19 kronor. Så.